Ja, god morgon alla underbara människor och välkommen till en ny dag i det verkliga livet och bloggvärlden idag. Bloggvärlden består av att jag har mina snygga slipade solglasögon. Man ser ut som en gammal farbror i dem, jag vet. Jag är mer den sportiga typen, men inte när det gäller utöva sport, utan mer att ha sportiga solglasögon kanske. Och de här är inte sportiga. Ja. Dags för en ny jobbdag. Jag vet inte hur mycket jag hinner filma idag, men jag tänkte nu när jag åker, jag samåker med frugan, så hon börjar klockan 7, jag börjar 6:50, så klockan är 6:50 och jag är lite så att jag har inte betalt för en 6:50, så jag behöver inte jobba för en 6:50. Så tänkte jag, då kan jag passa på att filma starten på den här vloggen, så får vi se hur mycket jag hinner med under dagen. Men det är ännu en underbar dag, för solen lyser och det är klarblå himmel. Och det gör jobbet lite lättare, men ändå inte. För den här turen jag kör, och ni har varit med på den här turen innan, det är någon konstig anledning, inne på terminalen där så är det en massa rader där varje tur har, den här turen har två rader, en för Värrebacka och en för Åsa Frillesås, där i Frillesås där jag bor. Det är den enda turen nästan som har grejer som står där när du kommer tillbaka. Du tömmer raderna nu när du åker, förhoppningsvis att du får plats med allt. Och sen när du kommer tillbaka på eftermiddagen så står det nya grejer som ska köras ut då. Sådana grejer som är alltså utbokade då, som måste ut. Och sen fylls det på med andra grejer, företag och sånt som kommer också. Men det här är den enda turen som har grejer som står där när du kommer tillbaka. Så det är liksom lite nästan måndag hela veckan här på den här turen. Eller ja, det är det på alla turer, men det finns alltid utbokade grejer på den här turen. Och så säger alltid de chefen så här, ja men sen när det blir semester så lugnar det ner sig. Inte på den här turen. För att det lugnar ner sig på de turerna som har företag som man kör ut till, för att företagen stänger. Men på den här turen jag kör så är det mest privatpersoner, och då lugnar det inte ner sig när det är semester. Det blir precis tvärtom istället. Att då ska ju folk ha sina grejer de tänkt göra hemma i sina villor och så vidare under sommaren, som till exempel GKs sommarmöbler, som snart är slutsålt i sig, men grus, sand, jord, gungställningar, studsmattor, grillar och såna grejer. Den naturliga delen av sommar helt enkelt, men det alltså det kan vara skitmycket att göra på den här turen på grund av detta då, men men det är ju mitt jobb, så att det är liksom, och jag beställer ju själv grejer. Dock har jag inte fått någon pall hemkörd på, nej, jag tror aldrig jag har fått en pall hemkörd. Men, sånt är livet. Det är ju det som gör att vi har ett jobb, det är att folk beställer grejer. Så det är bra. Men det där att lugna ner sig här på den här turen på sommaren, det där är bullshit. Men, ja, ja. Jag kör ju inte den här turen varje vecka, jag kör den var tredje vecka. Så. Jag är ganska sliten faktiskt, även fast jag inte hade så mycket att göra igår. Men jag lär ha mer att göra idag, för jag såg hur det såg ut igår så, när jag kom tillbaka. Så. Ja, vi kör på så får vi se hur mycket jag hinner filma. Härligt att ni är här. Glöm inte att prenumerera om inte gör det. Och samtidigt vill jag tacka för alla nya prenumeranter och hjärtligt välkomna till det verkliga livet. Så, häng med. Kör vi! Ja, som sagt, vi har mycket att göra idag, naturligtvis. Vi har ett ställe som heter Lillbråsåg, det ligger ute i skogen i princip. Jag ska förbi det, alltså jag är nästan inne i Västra Götalands län. Jag tror det är nästan så långt som vi kör faktiskt. Så vi får se hur mycket det hinns med visa idag. Jag måste åka. Häng med. Ja, för att tajma in dagens tur
som är lite jobbig sådär. Så tar jag lunch nu 10:15, så jag är färdig 12:00, så det innebär att normalt sett brukar jag ta lunch vid 12:00, så det innebär att jag får 45 minuter till på mig. Så jag, tyvärr så blir det pizza idag. Jag skulle vilja säga tyvärr, för att jag vill inte ha pizza idag. Men ja, det är det jag hinner med. Nu har jag klämt över det. Nu är det bara, ja, jag har klämt över halva turen kan man säga, så då är det dags för lunch. Så jag checkar pizzan, ni väntar nu. Ibland när man levererar så får man sådana här syner som man inte får jätteofta, inte här i alla fall. Här var det verkligen gult. Ja. Får vi backa ut härifrån. Det är inte så långt så det är lugnt. Hoppas ni har en bra dag än så länge. Jag ska ändra ner alla längst ner för att leverera en kartong med en växt i. Så långt ner man kan komma. Fast det är vackert här nere. Det är väldigt fint här nere. Ah, här är nummer 2. Parkering. Men ja, jag ska inte parkera så. Det är så att jag ska ner och bada direkt. Ja. Här bor man fint i alla fall. Jag har bott här i 20 år, aldrig varit här nere faktiskt. Ibland har jobbet sina ljuspunkter, får jag säga. Helt klart. Nej, nu får jag lämna en blomma och åka vidare. Vi har... Oj, ja, klockan är 20:01, tror jag. Ja, jag har bestämt det att jag kommer inte hinna den, i den tidsramen jag har, som i mitt huvud då, har jag en egen tidsram. Och det finns inte chans här nu. Jag är på näst sista stoppet. Klockan är 14:45. Över det här laget skulle jag vara på väg mot Veddige. Faktiskt. Så i mitt huvud så finns det inte en chans att jag hinner allting idag. Eller ja. Jag hinner göra alla utkörningar, men jag hinner inte i tid till hämtningar och sådana grejer. Så. Nej, jag är i det stadiet att jag inte bryr mig, för jag tänker inte stressa och ta död på mig själv för det. Det är bara så. För de löser det på annat sätt. Jag gör så gott jag kan. Alla kunder kan inte bli nöjda tyvärr idag, och det är ju så, men de märker ju inte av det ändå så oftast. Vi får se. Ja, här var lite fisk idag. Jag har inte bältet på mig, jag ber om ursäkt. Men jag brukar ta med det när jag kör på sådana här småvägar, för att det är skönare att inte ha det. Så det är lite irriterande ljud. Därför stänger vi av nu. Yes baby! Faktiskt. Det är det. Jag tror aldrig jag varit så sen till mitt sista stopp som jag brukar vara, eller näst sista stopp. Mitt sista stopp hann jag inte ens med, utan det fick någon annan hoppa in och ta. Nu får vi ta oss de här så vi ser vad vi gör. Så är det ibland. Sista stoppet hann jag inte med. Men. Och jag brukar vara tillbaka här
Ja, ungefär 4:10. Men nu är hon 4:15 och jag har ändå blivit av med 2 stopp som någon annan tog åt mig. Så tack vare mina kollegor så har vi klarat oss idag med. Och det är bra. Nu ska vi bara lasta resten av skiten som ska iväg härifrån Varberg upp till Göteborg. Och det tar en liten stund, men inte så lång stund. Sen åker vi hem, förhoppningsvis, och njuter av kvällen. Vill ni följa med? Klart ni vill! Ni vill alltid hänga med den här goa göteborgaren. Gött mos! Woho! Äntligen idag slut. Och puff så är man hemma. Gött att vara hemma. Och puff så ska vi göra pannkakor. Så jag och frugan har delat på jobbet, så hon har gjort smeten så får jag steka. Eller ja, jag sa det, om du gör smeten så kan jag steka. Och alla barnen har varit hemma ganska länge och Emma har varit duktig att tömma diskmaskinen. Men det är ingen som har lagt in det i diskmaskinen. Så det är alltid kul att komma hem och se det här. Men ja, det är ju det verkliga livet och det verkliga livet är så. Så får vi steka lite pannkakor då. Det är gott. Så nu ska vi höra när jag redigerar så här. Om det bara man sätter på spisen. I den här kameran. Men jag tror inte det gör det i denna. Men det märker ni nu. Så. Ja, jag steker pannkakor. Så får vi käka lite sen. Jag tror jag ska sitta ute ett faktiskt. Få lite mer sol. Jag behöver lite solbränna inför semestern sen. Men det är ju trots allt ganska länge kvar semester. Vad är det för vecka nu? Det är bara vecka 20. Det är ju semester vecka 30. Så det är 10 veckor nästan av semester. Om 9 veckor är det semester. Snart 8 veckor. Pannkakor! Åh, kolla! Jag vänder den helt perfekt. Naturligtvis gör det varandra gång. Nästan. Jag vet ingen som kan vända pannkakor 100% varenda gång. Så har vi hemmagjorda sylt också. Titta. Körsbärssylt. Från våran buske där ute. De är sura och goa. Hej Mimi. Vill du också ha pannkakor, gumman? Ja. Ja, du väntar på nedfall, jag vet det, men det blir inget nedfall här för att jag tappar inga pannkakor, Nimis. Det kommer avundsjuk här också. Avundsjuk. Vill också ha pannkakor? Ja, du vill också ha pannkakor, Nimis. Den aldrig sen. Ja, du vill. Ja, så fint. Men nu måste jag vända på den andra pannkakan. Ja, måste jag vända på den. Så, nu när jag har stekt färdigt pannkakorna så har jag gjort mig förtjänt av att sitta ute här och höra göken gala, tänkte jag så här, men den hör man inte just nu. Jo, där kom den. Nej, det är ingen gök. Det är ju duvor. Ja, jag är ingen fågelexpert. Alltså det gräset klippte jag ju häromdagen, nu är snart, nu får man klippa det igen. Myntets baksida med hus. Trädgårdsarbete. Ja. Jag fick mat idag i alla fall. Det fick jag inte igår. Eller ingen fick det igår. Alltså. När jag och frugan jobbar tidigt båda två. Så blir det inget gjort här hemma egentligen. Ingen som orkar laga mat när jag kommer hem och äta middag klockan 8 på kvällen. Och göra potatis och stek och allt vad det är. Ni kanske tycker vi är lata och tycker synd om våra barn att inte får mat, men de är ju så pass gamla så de kan faktiskt fixa mat själva, tycker jag. Och det gör de också. Men det blir ofta smörgåsar.
Och det är inte bra. Så idag blir det ju pannkakor då. Så att, ja. Har ni ätit upp mina pannkakor här? Så tänkte så här, så ska vi se vad vi hittar på oss här. Men efter man jobbat en hel dag och haft den dagen som jag haft idag, så lär man titta på sig jättemycket. Nej, man vet aldrig. Troligtvis inte. Ja. Som ni ser så är solen på väg ner. Och då är det dags för ett talesätt från en komiker som säger: "When the sun goes down, you go down." Det är lite så det gäller här med. Fast nej. Nu har jag... Så, man kan säga så här. Så fort solen går ner här så kommer myggorna fram. Och de älskar mig. Jag har aldrig haft några djur som älskar mig så mycket som myggor. Så då är det dags för mig att gå in och sätta mig och se på tv och ta det lugnt och ladda inför morgondagens arbete. Men innan vi gör det så ska vi ta en titt här lite bara på våra så kallade. Ja, vi brukar kolla in dem varje år. Så nu ska vi göra samma sak. Här har vi våra mäktiga rabarber som vi sådde förra året. Två hela blad, jippi. Lökar. Gullök. Kommer upp lite grann. Brukar aldrig bli några jättelökar av det med. Sen har vi frugans gurkor. Verkar inte må så bra de heller. Jag vet inte vad det här är. Kanske tomater. Ja, det är tomater. Sen har vi våran egna lilla odling här av mystiska djur. Myror. Och sen har vi sist men inte minst våra amerikanska blåbär. Som verkar ge lite frukt i år eller bär. Så de verkar inte må så bra än. Kanske behöver lite gödning. Hopp, det var allt jag hade bjuda på idag. Vi syns nästa gång. Tack för att ni tittar. Och naturligtvis som vanligt. Varje sekund är en chans att ändra allt. Och feeling och vadring. Hej då!